출입국 세관 직원으로 일하고 있는 티나. 티나는 조금 특별한 능력을 가지고 있습니다. 바로 후각으로 사람의 감정을 읽는 것. 르다미 캡슨. 여보세요. 스프릿 3-4 리터. 야, 셔트 돈 나. 어. Men du är för ung och det är olagligt. 죄책감, 불안함, 흥분 등 수많은 감정의 냄새를 맡아 잘못이 있는 사람들을 구별해냅니다. 하지만 티나는 이런 능력이 있음에도 불구하고 남들과는 조금 다른 외모로 사람들에게 종종 멸시를 받습니다. 집으로 도착한 티나. 티나는 큰 개들을 키우는 남자 롤랜드와 함께 살고 있습니다. 어딘가 지쳐 보이는 티나는 맨발인 채 숲속으로 향했고, 유난히 티나를 보고 사납게 짖던 롤랜드의 개들과 달리 숲속 동물은 티나에게 경계심 없이 다가옵니다. 다음 날 세관에서 한 남자를 불러세운 티나. 어? 소지품 검사를 해보지만 아무것도 나오지 않습니다. It's a fit out. Thank you. 응? 이거라. Din telefon, tack. Jag har folk där utanför som väntar. Vill du vara snäll och lägga din telefon här? Vad gör du? Robert! Robert! 하지만 티나의 후각은 정확했고 결국 남자의 핸드폰에 숨겨져 있던 메모리 카드를 찾아냅니다. 다시 일을 하던 티나. 그녀는 유난히 강한 냄새를 풍기는 한 남자를 만나게 됩니다. 티나와 비슷한 외모를 가지고 있는 수상한 남성. Varsågod. 하지만 소지품에선 아무것도 발견되지 않았습니다. 요양원에 계신 아버지를 찾아간 티나. Hey, papa. Vad roligt att du kom. 티나와 달리 평범한 외모를 가지고 있는 아버지. Hur är det, gumman? Hur är det med småandan? Roland. Mm. Flickan din. Jag vill bara att du ska bli utnyttjad. Det är ditt hus. Jag tycker bara det är skönt att ha någon som bor där. Tinas 아버지는 티나와 같이 사는 롤랜드를 못마땅해 합니다. Alva. Agneta. Tina. Så du hittar ett minneskort fullt med barnpornografi.
i fickan på en människa du aldrig har sett förut. Hur gick det till? Jag visste ju inte vad som var på kortet, men jag kunde lukta det på honom. Jag kan känna sånt. Skam, skuld, vrede. Annat också, så lägger jag ihop 2 och 2. Tina는 한 수사관을 만나게 되는데 알고 보니 티나가 전날 세관에서 찾아낸 메모리 카드에는 아동 포르노가 담겨져 있었습니다. 하지만 증거가 없어 더 이상 수사를 할 수 없는 상황. 결국 티나가 수사에 협조하게 됩니다. Vad vill du att jag ska göra? Kan man verkligen lukta hur folk känner? Ja. 집으로 돌아온 티나는 또다시 숲속으로 향하고 옷을 벗은 채 호수로 들어갑니다. 집에 있을 때보다 마음이 편안해 보이는 티나. 다음 날 또다시 만나게 된 수상한 남성. Hey, Ian. I get cleaned. Hur säker? Ja. Tina의 동료 직원은 남자의 소지품을 더 철저하게 검사했고 무언가 분명히 있다는 티나의 말에 몸수색까지 진행합니다. 아무것도. 이건 뭐 맞으려 할 거야. 아, 너는 skulle ha gjort det där, inte jag. För att använda facktermen så har hon, han, hon, slida, inte penis. Och det var rätt pinsamt. 하지만 충격적이게도 남자는 여성의 생식기를 가지고 있었고 꼬리뼈 쪽에는 알 수 없는 큰 흉터가 남아 있었습니다. Ja, hon har ett R i svanskotan, men det sitter ju rätt långt bak också. Ett R? Ett R, här. Jag vandrar hem där i Rittersborg. Tänkte du bo där? Kanske. Jag heter Vore. Mm. 남자의 이름은 보레. 무언가 곰곰이 생각하는 티나는 아버지를 찾아갑니다. Jag undrar en sak. Ja? Det här ärret som jag har. Du ramlade på något vass när du var liten. Sten, om jag minns rätt. 알고 보니 보레와 같이 꼬리뼈 쪽에 흉터를 가지고 있는 티나. 집으로 가는 길. 티나는 출산이 임박한 이웃집 부부를 만나게 됩니다. 두 티나, jag tror att det är rätt bråttom alltså. Mm. Vänta lite bara. 하지만 병원 문이 경계선이라도 되는 듯 들어가지 못하는 티나. 그날 밤 롤랜드가 티나를 찾아오지만 티나는 롤랜드를 거부합니다. 롤랜드.
Jag vill inte prova lite. Mina behov.다음 날 보레에게 호기심이 생긴 티나는 보레가 묵고 있는 호스텔로 찾아갑니다. 왜 내가 왜라스? 얘 로케다 바라 차라 페비. 그렇네. 뭐야? 삼라 라르바르. 섬두세. 빌드 스마크. 네. Så gör man inte. Det är äckligt. Säger vem? Säger alla. Du vet att du vill. Okay. 뭔가에 홀린 듯 보레가 준 애벌레를 받아먹는 티나. Det smakar inte illa, eller hur? Hur går det på vandrarhemmet? Trist ställe, men det får duga. Jag har inga alternativ. 보레가 신경 쓰인 티나는 보레를 자신의 집으로 데리고 옵니다. 알 수 없는 소리로 사나운 개들을 한 번에 제압하는 보레. 보레. 로란. 펑커 슈일레. 아, 있어. 호픽 비데다. 야. Jag blev träffad av blixten när jag var barn. Titta. Blixten är inte att leka med. 보레는 티나와 같이 번개에 맞은 형태를 가지고 있었습니다. 수사관과 함께 아동 포르노에 관련된 단서를 찾으러 온 티나. 얼마나? 나스가 여러 해 없어. Han luktar skam. Och kön. 지나가는 사람들을 지켜보던 티나는 끔찍한 냄새를 풍기는 남자를 발견했고 그 남자의 거처를 알게 됩니다. Det är en bebisträngande. Vad fan håller ni på med? Fel lägenhet, förlåt, förlåt. Ja, de står och kollar in genom brevinkastet. Jag är jätteledsen, alltså, men hon är lite förvirrad. Det är fel uppgång, det är fel lägenhet. Kom. Ska jag ringa polisen eller? Nej, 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 förlåt. Kom nu, gumman. Kom. Kom. De håller på att göra något med ett barn där inne. Jag är 100% säker. De gör något hemskt där inne, jag vet det. Vilken vacker plats. Ja, som i sagorna. Ja. När jag var liten trodde jag att jag var något speciellt. Men sen blev jag vuxen och fattat att jag är bara människa. Ful och konstig människa med kromosomfel. Det är väl inget fel på dig? Det handlar om... här nere. Bland annat. Om du är annorlunda än andra så är det för att du är bättre än dem. Jag kan inte få barn.
Du ska inte lyssna på mycket på vad människor säger. 숲속을 걷다 이웃집에 들르게 된 티나와 보레. 보레는 유난히 아이에게 관심을 보입니다. 그날 밤, 알 수 없는 통증에 몹시 괴로워하는 보레. 숲속에서 고통에 몸부림치던 보레는 괴성과 함께 무언가를 출산합니다. 한편 티나는 수사관과 함께 아동 포르노 제작자로 의심되는 사람들의 거처를 몰래 수색합니다. 트로피 안에 숨겨진 캠코더를 찾아낸 티나. 보레는 무언가를 상자에 담아 냉장고에 보관합니다. 다음 날 롤랜드는 도구쇼 참가를 위해 외출을 했고 갑자기 천둥 번개와 함께 폭우가 내리기 시작합니다. 온몸을 떨며 함께 번개를 피하는 티나와 보레. 서로에게 묘한 감정을 느낀 티나와 보레는 숲속으로 향했고 본능이 이끄는 대로 행동하기 시작합니다. 미스빌던. 너 helt perfekt. 갑자기 티나의 다리 사이에서 남자의 생식기처럼 보이는 무언가가 나왔고 두 사람은 그제서야 자신의 짝을 찾은 듯 관계를 가지게 됩니다. 트롤은 북유럽 신화에 나오는 초자연적인 존재로 보통 흉측한 외모를 가지고 있으며 숲이나 바위에 사는 종족으로 묘사된다고 합니다. 크로모솜 페렌드
som gör det svansen. Gör att du kan lukta vad folk känner. 이제야 맞춰지는 티나의 퍼즐. Just den jagar dig. Svansen? Av skuren, bortkastad. Finns det fler? Jag känner till en liten grupp i Finland. Den flyttar runt. Du kanske följer med. (자신의 정체성을 알게 되어 전보다 훨씬 자유롭고 행복해 보이는 티나. 하지만 기쁨도 잠시. 티나는 동족의 고통과 무거운 현실에 대한 이야기도 듣게 됩니다. Varför sa du inget? Varför väntar du så länge? Du har anpassat dig till marsarnas värld. Du har ett jobb. Ett hus. Det är mycket du inte känner till. Människor är rädda för oss. Med rätta. Hon vet att hämnden kommer. Jag vet inte vad som hände med dina föräldrar. Mina blev använda till medicinska experiment. Medan torterade dem. Jag blev flyttad från det ena barnhemmet till det andra. Konstigt nog trides jag inte så bra där. Du blev utnyttjad. Det rörde mig inte så mycket. Jag är inte svag som någon. Jag har precis hjälpt polisen att ta fast några pedofiler. Vidriga, hemska människor. Har du? Människan är en parasit som använder allting på jorden. Till sin underhållning. Till och med sin egen avkomma. Hela människorasen är en sjukdom. Alla människor är inte onda. Min pappa till och med. Men han har ljugit för dig hela ditt liv. 마음이 복잡해진 티나는 아버지를 찾아갔고 아버지가 자신을 평생 동안 속여왔다는 사실에 절망하게 됩니다. Hela mitt liv har känt mig ful och missbildad. Det förstår jag ingenting. De har mobbat mig så länge jag kan minnas. Och du sa ingenting. Du är arg och elak. Jag tycker inte om dig. Lyssna på mig. Ja, jag ska lyssna om du använder den snälla tonen. Inte den arga tonen. Pappa. Pappa. Pappa inte. Mamma är inte också död. Det är inte besökstid nu. Det är ni stör de andra vårdtagarna. Pappa, var är de? Pappa, fly inte! Fly inte! Så får jag be dig att gå nu. Pappa! Vad har hänt? Du är inte klok. Vad är det med dig? Vad är det med dig? Vad har du gjort? Vad fan gör? Vad fan? Vad i helvete? Flytta ut rollen. Nej, inte tv. Nej. 몰아치는 감정에 롤랜드를 내쫓는 티나. skämtar du eller? Ser ut som att jag skämtar. Och imorgon när jag vaknar. Då ska du vara borta. Vad har du gjort med kylskåpet? Ibland behöver man lite privatliv. Mm.
göra som jag har gjort. Är du säker på det? Jag har inget att förlora. Du ska tänka dig noga för vårt sätt att leva. Det är inget lätt liv. Det är slitsamt. Tina는 모든 것을 내려놓고 트롤의 삶을 희망하게 됩니다. 보레의 방 냉장고 속 의문의 소리. 티나는 호기심에 냉장고를 열어봅니다. 놀랍게도 상자 속엔 아기로 보이는 무언가가 있었고 놀란 티나는 황급히 상자를 냉장고로 다시 집어넣게 됩니다. 수사관과 함께 아동 포르노를 제작한 여성을 조사하는 티나. 뭐 kommer de här barnen ifrån? Vet inte. Det ljuger. Du är rädd för någon. Jag bara sätter dem en gång. Patrik känner honom. 여성은 누군가를 두려워하고 있고 함께 범행을 저지른 남성 패트릭이 그 존재를 안다고 말합니다. 혹시 hon låser in dig och slänger nyckeln. Håll käften jävla snutas. Akta! Wow, han är inte med än. Kör på den. Käften. Haziman Hosong Jung, Sunshikane Saradin Patrick. Spring efter, för fan! Spring efter! Tina는 현장에 도착했고 살해 현장의 남은 냄새를 맡게 됩니다. Känner du någonting? Nämseren 쫓아 찾아간 곳에서 보레를 발견한 티나. Vad tvungen att göra det innan han öppnade käften. Så du är med dem? Ja. 보레는 티나에게 진실을 고백했고 보레가 아동 포르노와 관련이 있다는 충격적인 사실을 알게 됩니다. Det är vidrigt. 인간과 트롤. 트롤과 인간 사이 그 어중간한 경계선에 서 있는 티나. 과연 티나는 앞으로 어떤 삶을 선택하게 될까요? 신선하고도 기묘한 이야기를 담은 영화 경계선이었습니다.